Hey Poer, welcome to a new video of Do It Yourself Inspiration. Idag gör jag en ros utav sidenpapper. Kanske är ni på jakt efter en fin dekoration I rummet. Den här vissnar inte, den kan man dekorera med någonting väldigt fint. Man kan göra den olika storlekar och färger. Och om ni vill göra det nu så är det väldigt enkelt att titta nu på videon. Ni behöver sidenpapper, en träspett, en sax. Och jag har även limpistol, man kan också använda vanligt lim. Så, först av allt behöver otroligt många hjärtan. För det så är det väldigt enkelt att vika pappret helt enkelt. Och längs med viken så skär man halva hjärtan. Nu har jag klippt ut massvis av hjärtan och sen kan vi börja. Jag behöver spetten och en remsa av sidenpapper som jag viker ihop. Så här. Så att ungefär en centimeter bred remsa uppstår. Så nu har jag kortat remsen på en längd av 25 centimeter ungefär. Nu ska jag ha här på spetten. Beroende på vilket om ni vill sticka in spetten någonstans. Jag använder den här spetsiga sidan. Lägga på lite lim. Det är klitterlim. Det är satt kvar I våran pistol. Sen lindar jag runt den här remsan. Sitter fast ungefär. Sen lägger jag lite mer lim här på remsen. Väldigt tunt, det var lite för mycket alldeles. Nu lindar jag runt remsen. Så lite neråt först. Och sen när man tycker att det här blir någon storlek av rosen, då kan man gå uppåt igen. Så, och sen klipper jag av resten här som står av. Så det blir en fin. Så, och nu kan vi börja med alla hjärtan. Jag lägger lite lim här. Sen tar jag ett av hjärtarna. Och limmar fast det så här. Till, lägger lite lim här på och sätter ett till hjärta här på. Sen lindar jag in det hela här lite att sätta I varandra. Nu det nästa hjärta ska limmas fast här där båda hjärtan överlappar varandra. Så lägger jag lite lim dit. Då kommer nästa hjärta. Så jag varierar lite färgen. Så lägger man det lite runt här. Nästa kommer det lim hit. Igen här där de överlappar varandra. Så tar jag igen ett mönstrat papper. Samma sak nu här på andra sidan och så fortsätter jag. Så efter ett tag har jag ett så
Så här fin ros, jag har helt enkelt fortsatt, precis som i början. Och jag ska fortsätta med några enstaka blad till, men nu jag har skänken här är lite tråkigt. Jag har lite grön paper tape här. Men man kan också måla och skäva skänken såklart. Jag börjar uppe och linda paper tapen här hela vägen ner. Och så man inte ska se övergång här så har jag lite fler blad här sen. Glida ner lite. Det är kanske lite bra att hålla i här uppe lite. Så hålla lite senare. Här nere har jag nu använt lite vanligt tejp. För att det har glidit ner i alla fall. Men jag tror nog att det ska hålla nu i alla fall. Nu fortsätter jag med några fler rosblad här. Se övergången här. Ja. Jag tror att det här är rätt bra. Så, och nu är min rumsdekoration färdig som inte vissnar. Jag har helt enkelt tagit en burk och haft i lite dekorsand och stickat ner rosen i den. Det skulle kunna vara fint med några fler rosor här, även i olika färger kanske. Och det är verkligen en väldigt fin dekoration. Om ni vill göra det efter mig, skriv någonting i kommentarerna. Och prenumerera på vår kanal och så ses vi nästa gång igen. Tack så mycket än så länge och hej då!